Research station. Went dark 19 months ago. Last week KKR scavengers found it and sold the find to Julem Damas. Men hej då, hej då, hej menar jag. Hej då fem, Guardians. Sitter jag och spelar här nu och ska göra en liten så quick hit som vi kallar det för här på Svampriket. Vad är Halo 5 för någonting då? Kanske folk undrar. Nej, det undrar inte folk för alla vet vad fan Halo 5 är för någonting. Så här ser det ut. Jag är Master Chief just nu för tillfället och befinner mig någonstans. Varför? Jag vet inte. Alltså, jag har spelat typ i stort sett alla Halo-spelen. I alla fall de numrerade har jag spelat, men jag har aldrig riktigt fattat det här med storyn och sådär. Vad som är bra med den. Men vi ska se och apropå det med storyn så vill jag då säga att spoiler alert, för att det kan vara saker här nu på tvn som gör att ni, ja, om ni inte vill veta vad som händer i storyn så kanske ni inte ska titta på det här. Så att en spoiler alert har ni fått där, så ni vet vad som för sig går. Då ska vi se. Nu öppnas dörren här, jättespännande ju. Och så börjar det skjuta. Det är det man gör i det här spelet. Man skjuter. Och kan man kasta, kolla här. Kan jag slå där? Så kan jag kasta en granat på dem där också. Ser ni? Det har man gjort förr i de här spelen. Så! Oj, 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 oj. Det är mycket många här. Nu är det så. Och där, och där, och så... Vad tog han vägen då? Där är han. Ska vi se. Det säga vad man vill, men det här är ju faktiskt lite roligt. Det tycker jag. Faktiskt. Eller, jag tycker nog att det är ganska mycket roligt. Jag gillar Halo-spel. Det gör jag. Men nu blir det lite... Och det blir lite fokus här. Men... Ja, det gick ju... Det gick ju smärtfritt det där. Ska vi se. Got a complete set of data set keys for the station. We should be able to pull down Argent Moon schematics. Ingen därifrån. Kom här och komma. Nu accessar vi lite datacenter här tycker jag. Låter bra. Access the databanks. Skit hum om vad som händer och sker. Should be a straight shot to central control through the assembly bay ahead. There's still prowlers in the hangar base. Jag vill ha ett givet. Nobody from Oni got out of here alive, did they? No. Let's go. Elevator here. Ja, inga givet där. Så fortsätter vi. Kolla, här är det där käppet. Nu åker vi hiss. Det gör man ju då och då i spel. Trycker, det är inte som i Bioshock Infinite när man slår hissknappen. Det här var mer så här realistiskt hisstryck. Om det avgör att det här är ett bättre spel än Bioshock Infinite, det återstår att se. Jag tror inte att jag kan basera, eller att Linus kommer basera sin recension på att det ena spelet är bättre än det andra beroende på hur man trycker på hissen. Det är svårt att tänka mig faktiskt. Då så, jag står åt fel håll, så. Åh, perfekt. Nu så. Blir det
andra bullar. Vad vill de att jag ska göra det någonstans? På dörren kanske? Episkt. Oj. Händer. Nä. Missa. Missa. Men snyggt. In i väggen bara. Oj, oj. Nu behöver jag ta lite lugnt här. Speciellt så behöver jag ju... Skjuter som en stormtrooper. Så. Oj. Det var många. Som sagt. Jag gillar det här. Jag tycker det är lite roligt. Tror du att du är? Area's clear. Ah, jag behöver inte skjuta på mina egna i och för sig. Det känns ju lite onödigt. Kanske. Oj, du är varm. Det är varmt igen. Nej. Så. Ja, men kom bara. Okej. Oj, nej. Vad jobbigt det där blev. Jag ramlade ner. Oj. Men, återigen, behöver jag inte skjuta på mina lagkamrater. Men det här är lite... Engage the jackal. Så. Nu sa jag åt dem att du plockar ut den där. Så kan jag... Okej.
officer. Mycket nu här, känner jag. Nobody's left standing. Let's move on to central control. Take this, Spartan. Okay. I'll give this one a try. Kan ta dem för att de ska ta vapen och sånt där. Jag gillar det att man liksom kan markera fiender så att hela gänget samlas på den. Oj, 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 hörni. Shit and corruption. Där är vi nu. Helt ensamma. Sierra 117, does anyone copy? Och ingen copy mig. Det är lite spännande. Jag vet liksom inte riktigt vad som ska hända. Chief. The domain is open. Kommer hon? Meridian is next. Cortana? John. The reclamation is about to begin. She's on Meridian. Lite hjärnspöken så. Cortana. That's not possible. You said she was gone. Så där är det. Spännande. Måste jag säga. Snyggt. Spännande och snyggt och roligt. Skulle man kunna säga. Är lite intrycken så här långt när det gäller Halo 5. Nästa vecka så kan ni räkna med en recension av alla svår Linus Svensson, givetvis, här på Svampriket. Rykten gällande att han faktiskt redan är klar med kampanj och sådan. Men mer om det då, så ska jag fortsätta mitt äventyr här nu på alldeles egen hand.
This area's clear. We've reached level two. Keep moving down. Chief, what did Cortana say to you? Not enough. Something about Meridian. Meridian's a backwater. If she's active, what's she doing so far out on the frontier?